Förutom att rapporten är bättre än väntat på alla punkter och att utdelningen höjs med 25-öring till 5,50, så är väl nyheten att de förlänger sitt sparmål, så att säga, att deras kostnader maximalt ska vara 22 miljarder fram till 2018. Tidigare var det 17. Om man jämför det med Nordea, så räknar Nordea med att kostnaderna ska öka till följd av digitalisering och massvis av folk som kan kontrollera varandra och sånt efter de här skandalerna. Det ser man inte riktigt i SCB här, utan de räknar med oförändrade kostnader fram till 2018. Mm. Tack Ulf. Anders, vad säger du? Håller du med Ulf? Jag håller med Ulf. Själv sitter jag mest och kikar på, det är ju mest, jag tycker det var en väldigt bra analys Ulf gjorde av SCB där. Nu är det ju bara 10 minuter kvar till Volvos rapport. Det är ju det, är det mest spännande. Jag känner mest spänningen för just nu, för där kan det bli en riktig rysare idag. Mm. Men om vi backar till SCB, var det någon överraskning ändå? Eller var allting i linje med förväntningarna? Ja, jag skulle säga det. Det var bättre än förväntat, och det är inga överraskningar. Alltså, allt annat, fast som Ulf sa, SCB har gått väldigt starkt det senaste halvåret. Men trots det så skulle det vara ytterst förvånande om mitt aktie fortsätter upp idag. Mm. Vi får se, vi håller koll på det.